Vet du vad som hände igår? Jo, jag skulle ta ett tåg ifrån Sundsvall till Hässleholm. Men i Sala var det plötsligt stopp. För ett träd hade ryckts upp och lagt sig över vårt spår. Nämen, nämen, nämen. Nej, men vad säger du? Det kan inte vara sant. Nej, men det menar du inte, berätta mer. Jaha, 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 jaha. Ja, det är precis som när vi skulle bila till Örnsköldsvik. Det var halt och sikten var skral. Vi fick sladd och körde av. Det var hemskt, det hade jag aldrig varit med om förut. Nämen, nämen, nämen. Nämen, vad säger du? Det kan inte vara sant. Nämen, det menar du inte, berätta mer. Jaha. Jaha, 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 jaha. Men vet ni vad jag var med om en gång? Satt på bussen till Göteborg. Men så plötsligt hördes en smäll. Ja, vi hade kört på en älg. Men en sak var bra och det var bussens säkerhetsbälteskrav. Nämen, nämen, nämen. Nämen, vad säger du? Det kan inte vara sant. Nämen, det menar du inte, berätta mer. Jaha, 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 jaha. Jaha, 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 jaha.